Så det här är impeach. Det är ett betala vad du vill spel som jag snubblade över, och jag har egentligen bara sett kanske en minut gameplay innan jag bestämde mig för att det här var ett spel jag ville leva själv. Vad gick fel, kan ni tänka er? Jo. Vi får nu två stycken lagar att välja mellan. Och from now on all babies must grow beards. Eller cyclists are required to make more motorcycles. Givetvis måste cyklister göra mer ljud ifrån sig. Det är givetvis vi tar den. Så om ni ens kan se vad jag försöker skriva, så är det en bedrift. Okej, okay, så nu kommer folk ställa frågor. If a cyclist make a sound, but no one is around, it still makes a sound. Demon! My child sits in the carrier behind me. Can they make the sounds? Definitely yes. Barnen får absolut vara de som gör det. Will the sounds make me go faster? Ja, ljuden kommer göra att du går. Ja, spindklass måste göra ljuden samtidigt. Tänkte du mer en vroom eller en putt-putt-putt? Jag tror att vi kör... Det måste finnas ordning i det hela. Så... Demon plays mind game with president. Okej. Okay. Global warming kommer nu kallas extra sommar, och french fries kommer nu kallas freedom fries. Hände inte den där på riktigt? Alltså french fries hände på riktigt. Att den döpte som till freedom fries, det har jag för mig bestämt hände på riktigt. Efter att Frankrike inte ville hjälpa till att invadera Irak. Jag är i alla fall helt hundra på att det där hände på riktigt. Så den tar vi givetvis, och så skriver vi under med... Jag får inte släppa pennan, utan... Underteckningen måste liksom ske med man håller i. What did the French... Vad gjorde fransmännen för att förtjäna detta? Mimes, säger vi. Du är fantastisk, hur kan jag vara som dig? Nytt hår eller spraytan? Spraytan, absolut. Kommer Freedom Fries kunna bära vapen? Har du hört om det andra tillägget? Jag vill kyssa dig. Enbart en frihetskyss. Försökte vi inte det här redan? De är fortfarande för franska. The next election will be settled in the octagon. Everyone can only see in grayscale. Jag tror att vi flyttar valet, helt enkelt. Det ser nästan ut som min handstil när det kommer till signaturer. What will your fight name be? The Priest. Vi kör Master Merciless Commander. Men sir, om du inte är lika snabb som... Have you seen me sign exact... Har du sett mig skriva under order? Vilken kanal kommer du få rätten att strömma det hela? Fox Sports, givetvis. Kommer det inte bli orättvist om presidentkandidater är i olika viktkategorier? Bara om du... Hur kommer du hinna tid att träna i ditt politiska schema? Nationellt... Ja. Master Merciless Commander to enter the octagon. Okay, global warming will now be referred to as extra summer, och spaghetti kan bara ätas på onsdagar. Det låter bra. Spaghetti en gång i veckan. Det låter nyttigt, så... Jag tror inte det här räknas som en underskrift. Jag tror det här räknas som att fullständigt bara försöka ersätta texten med någonting annat. Kommer inte alla pastaarbetare förlora deras jobb? Vi ser till att det går... Men, sir, spaghetti. Ja, spaghetti.
Är du inte orolig att det här kommer destabilisera förhållandet med Italien? I love chef Boyardee. Varför på onsdagarna? Jag gillar inte onsdagar. Ingen tyckte om att jag inte gillade onsdagar. Nej, det kommer inte ha några större inverkningar på italienska restauranger. Presidenten ogillar hump day. Hot dogs are now considered sandwiches. Ja, men... det intressanta är att det skulle ha en avsevärd effekt. Därför att då skulle krävas mindre folk som säljer dem. Vi ska kolla på Lagna. Vad betyder det här för den vanliga korven? I get to eat them. Kan jag ha en korv på vitt bröd utan att bli skrattad? Ja, det kan du väl få. Kommer det här påverka vart vi köper våra två ord? Subway, footlong, hotdog. Ja, det är klart att alla gillar det. När var de inte en sandwich? Vi behöver mer folk som den där journalisten uppenbarligen. Big win for hotdog. President still can't count! Rich people get free monocles. People who say popper and doggo now classified terrorist. Jag kommer aldrig kunna skriva under den där. Jag tycker för bra om mina poppers och doggos. Jag skriver bara under den om någon tvingar mig. Det kommer väl ingen göra. Jag är presidenten. Vart kommer pengarna från monokanerna? Ja, givetvis från de fattiga. Vad trodde du? Finns det inte större problem att hantera som president? Jo, men det här är pressing. Försöker du bli Mr. Monopoly? He's a respectable figure. Jag tappar verkligen folket här alltså. Kommer det vara en process för monarchical welfare? Ha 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 ha. Skulle du inte hålla med om att ge de rika monocles en stor missbruk av pengar? Obviously. We're not fake. Baseball should be played with tasers. My hips don't lie. Nu har jag glömt bort vem det är som sjunger den låten, men vi drar bara ett streck över hela proceduren. Min egen kärleksaffär med mina höfter start sobbing. My face is beginning with a funny look. Should I be nervous? Yes, absolut. Kommer det här påverka grow some balls, Jim? Hip replacements can be chosen. Have them all removed. Jag har... ni fake news! Pop-tarts är nu ravioli. Gratulerar till den som lyckas se såg vad fan jag skrev där alltså. The outrage in the Italian communities. Port them to Canada. Vad om piroger? Kungar bland mat. Vad föranledde det här beslutet? Deger. Hur kokar du dem? Hur du vill. Äter jag dem till frukost eller middag? Alltid. Pop-tart och marijuana-sås. Vinnande kombination. Alla sandaler ska inspekteras efter sockor, absolut. Det är ett problem vi måste ta itu med omedelbart. Remove the toes! Who will be conducting the inspection? Puppies. Jag har hört att strumpor har... Det expanderar sökningen helt enkelt. Ja, Jultom, den hatar dig. Crooks. What about them?
Stock search expanded to include winter boots. Tomatoes must go into fruit salad. Ja, jag börjar prata rejält svengelska här så. Och vi fortfarande använder dem i äggsallad. The curity. Om de är frukt kan de fortfarande gå på pizza. Bara till mat är inget pineapple. Nu ska vi klassificera körsbärstomater. Vi stödjer inte det. Vad är en fruktsallad? Meet me outside kör vi absolut på. Försöker du avsluta tomat och frukt? Nail in the coffin. Tomato debate ends pineapple. Pizza. Oh, perfekt. Pizza must be made with pineapple. Passande lag att instifta nu tycker jag. Are we going to get pizza for lunch? Only if you juggle for entertainment. Tropisk frukt som kiwi och papayas. Bra försök. Kommer man behöva betala en royalty till Hawaii för varje pizza? Ja, varför inte? Jimmy Kimmel sa varje pizza smakar bättre med vant en bra pizza. Hans show är den värsta. GIF is now pronounced GIF. Och så skriver vi Jon-or. Hur kommer det här påverka populära webbsidor? Jag är den mest populära hemsidan. Kommer du inte lyssna? GIF. GIF. Kommer det vara en grace period? En dag sen döden. Ditt monster. Yes. Folk får bara äta den bruna delen. Baseball shall we play with tasers. Kommer baseball fortfarande vara tråkigt? Baseball kommer alltid vara tråkigt. Kommer fans få tasers? Bara borta lagets fans. Kommer catchers få tasera medan de svingar? Bara i rumpan. Vilken voltage we pick while blindfolded. Kommer bollen också vara en taser? Bort ja på den. From now on, all babies must grow beards. Jag är 27 och kan inte... Du har ingen självrespekt. Vilket sorts... The Gandalf. Är mutton chops acceptable? Nej, det är de inte. Jag tror inte det här är trovärdigt. Med rätt droger är det. Hur kommer det här påverka turismen? Det kommer det inte. Shocking self-discovery enlightens reporter. The sky no longer exists. Japp. Har du överhuvudtaget några forskare arbetande för dig? Nej, det är hemligt. Nu när himlen fortfarande är borta, vad är ditt nästa mål? Jag tar träd för 500, Alex. Kommer du också ta bort månen? Nej, jag gillar månen. Jag kan se himlen right now. Arrest that man. Reporter arrested after claiming to see sky. Milk must be served in bags, kör vi väl på. Och det är Arla. Sådär.
Om jag inte vill köpa... Ja, du kan röka mjölken almond. Classic milk grows the strongest bones. Jag dricker bara almond milk. Det kommer att vara riktig mat räknas. Vi har mycket större planer. Ingen cereal för dig. Alltså, vi måste ta två. Där. Remove this man immediately. Mandatory motivational speeches kör vi väl. Jag hörde att kanadensare kan hypnotisera dig med deras vänlighet. Hur ska vi skydda oss? Stanna borta från hockeyrinkar givetvis. Om kanadensare är så snälla, hur kan vi identifiera de smugglarna? They have been dealt with. Kanadensare har sagt att de ska skicka älgar efter oss. Moose are not a threat. Hockey rinks, hotspots for Canadian smugglers. Okej, vi kör väl den här då. Det är underskrivet miau, så vi låtsas att det är en katt som har gjort det. What will we call our dogs now? Woofer, uppenbarligen. Kommer du försöka få ett nytt ord för våra... Ja, men vi har ju redan gjort det. De heter woofers. Är de här personerna en fara för våra barn? Ja, det är de. Det är redan i dictionary. Erase them. Har du någonting att säga till fans av Doge meme? It is the worst. Warning, Popper and the new silent killers. Ah, det får räcka så. Högst underhållande spel dock. Alltså, avslappnade, trevligt och ett jag kommer återkomma till. Men det är lite av ett evighetsspel också. Det kanske inte att man sysslar med allt för länge, men riktigt jäkla roligt faktiskt. Jag rekommenderar det. Jag kommer lägga ner en länk i the description så att ni kan ta en titt på spelet själva där. Toodles och ha det bra!